Moensa, nu är det kvitteringsjakt igen här nu då. För Dalkurd. Kante kommer på nytt, kommer loss också. Har med sig Plana till vänster. Och här kommer Åh, titta där då! Här kommer repliken, hur snabbt som... Hittar Takahashi. Så det är inte mycket utrymme där för Dämte. Kante. Ja, tar sig fram och förbi. Brage kommer med ganska mycket folk och så kommer... Formationen ifrån tränare Claire Hart. 4-4-1 här nu. De ska försöka försvara den här ledningen med 10 man. En av flera spelare med Karlstad BK förflutet. Kommer nästa boll på djupet, en riktigt fin sådan fram till Selin som skjuter! Ja, Arapovic som förlänger den där bollen mot Allen Krasnic. Strömberg till Örqvist och vilken glidtackling av Seth Hellberg. Hellberg, där är en väldigt fin boll mot Andersen. Andersen med avslut som... Plana lyckas plocka ner. Starkt utav Selin. Här kommer också Hellberg in till Selin. Han lägger bollen till rätta. Grostanic till Moensa. Bra löst av gästerna i den där situationen. Moensa som kan bege sig framåt också, men fastnar på Hellberg. Och så går bollen till Reinholdsson för bra. Ja, de orkar inte Umeå här. De orkar inte, Anderkamp kommer nästan loss. Persson på väg att bli bolltapp här. Andersen vinner bollen. Kouakou är där och han får sig en smäll. Och bollen går ut mot Celine. Inkastet till Seth Hellberg som har varit så skadeförföljd. Gör det här bra in i straffområdet. Snett inåt bakåt och vi har 1-0 för Brage! Och det är Joakim. Inställningen är också seriens bästa bortalag. Har ju tagit fler poäng på bortaplan än vad Brage har gjort på hemmaplan den här säsongen. Men nu är det möjligt. Det är 3-0 och det är Plana. Och vi har 3-0! Den där chippen är inte dum. Här är Selin. Selin i läge! Och där är det mål! Skottläge här. Ja, det är mål! Det är 1-0! Där av så många förändringar. Plana, men den bollen hittar ut och vi har mål! Det är Seth Hellberg som gör 1-0 för Brage. Det där med näve. Och Plana är det som skjuter. Ja, det där är bra fredat, men det är mål till slut! Inlägget med vänstern från Selin. Och sen då? Rörigt. Hellberg kan skruva in den där bollen. Han fick lite tid på sig där, Hellberg. Och efter Hellberg, och då sätter han dit... sitt